kommer snart från GOTO80 acidkassetten Basen i botten och We Call It SJ, årets bästa acidvinyl. Acidvinyl med hits som Acid Burn, Sicken Acid, karaokehitten Ja visst, det blir bra. Ta en konga. Äntligen finns konga-hitten på svenska. We Call It SJ. Rälsmusikens bilmusik. 9 minuters eposet Kvoj. C64, 808 och 303. Teknologi. Du bara tar, du bara ger. Ett samarbete med den franska cyklisten Dubmood. Dubmood. Do you like acid? Do you like Brexit? Acid remix. Köp data. Köp ljud. Köp dig själv. Data airlines.net.